Bollerups kyrka är en av fyra kyrkor i Skåne med runt västtorn. De andra tre är kyrkorna i Blentarp, Hammarlunda och Hammarlöv. När kyrkan ursprungligen byggdes på 1100-talet fanns det två ingångar i långhuset för menigheten, i norr och i söder. Det fanns heller inga möbler utom stenbänkar längs väggarna där de gamla kunde sitta. Övriga stod upp och lyssnade eller knäföll när så erfordrades. Kyrkan har genomgått förändringar under årens lopp. Valv slogs exempelvis på 1400-talet, och i valvet i långhuset har man funnit målningar som kunnat dateras till 1476. Jag återkommer strax till några av dessa målningar. Ingångarna på långhussidorna försvann senare, men när folklipsforskare Nils Månsson Mandelgren besökte och ritade av kyrkan 1855 fanns fortfarande det södra vapenhuset kvar. Där fanns då också ett gravkor. Bara något senare, på 1860-talet byggdes kyrkan ut med det nuvarande koret och korsarmar både i norr och söder, samt den absidformade sakristian. Den praktfulla altaruppsatsen tillkom 1650. Och den rikt snidade och målade predikstolen i renässansmodell är något äldre, från första halvan av 1600-talet. Betydligt nyare är orgen. När man 2010 skaffade en ny orgel till Uppståndelsens kapell i Ystad fick Smedstorps församling den gamla orgeln som placerades här i Bollerups kyrka. Åter så till kalkmålningarna i kyrkan. Dessa överkalkades vid reformationen i Danmark 1536 men togs åter fram och konserverades i mitten av 1950-talet. Vi ser här Kristus sittande på himmelstronen omgiven av en mandorla. Här finns också målningar bevarade föreställande fru Barbara Brahe som hörde till en av Danmarks rikaste och förnämsta ätter. Hon avbildas tillsammans med sin son Olof Stigsen Krognos, som finns på den motsatta sidan av kyrkorummet hållandes ett skriftband som går tvärs över mittskeppet. Texten lyder, översatt från danska År 1476 efter Guds födsel lät välborne kvinnan fru Barbara Brahe och hennes son Oluf Stixsen denna kyrka täcka på ny, och lät klockorna i tornet invid och kyrkan invändigt måla och köpte ny altarbok och mässbok. Bed för oss! Fru Barbara Brahe hade året innan, 1475 gjort en pilgrimsresa till Rom tillsammans med drottning Dorothea av Danmark, och där träffat påven Sixtus IV. Påven gav vid detta tillfälle avlatsbefrielse, eller ”indulgens” åt alla de kyrkor och kapell som fru Barbara Brahe och hennes man och släkt låtit bygga och underhålla. Det innebar att den som kom till någon av dessa kyrkor på en särskild dag för att be eller för att skänka gåvor befriades från pålagda botgärningar. För Brunnby kyrka skulle detta ske på Sankt Andreas dag den 30 november varje år. Det var som tack och bekräftelse av detta som fru Barbara lät utföra de märkliga målningarna i bland annat Bollerups kyrka. Här ser vi en detalj ur Kristofferlegenden. En kvinna sitter och vägleder Kristoffer med en lykta när han vadar över floden bärande på Kristus. Legenden berättar om Reprobus som ville tjäna den mäktigaste kungen i världen och han förstod så småningom att det måste vara Kristus. En emerit hade sagt åt honom att tjäna Kristus genom att hjälpa resande att ta sig över en flod som låg i närheten. En dag hjälpte Reprobus ett litet barn över floden. Men för varje steg det probus tog blev barnet tyngre och tyngre och till slut kändes det som att han bar hela världen på sina axlar. Han frågade då ”Vem är du?” Barnet svarade ”Jag är Jesus, som bär all världens synder”. Efter detta bytte det probus namn till Kristoffer, som betyder bärare. På denna målning visas Marias mor hållande Maria och Jesus barnet i sitt knä. Motivet kallas Anna Själv Tredje. Ett konstigt namn som kommer sig av att Sankta Anna är huvudfigur i en bild med två andra betydande personer och det är också en direktöversättning av tyskans Anna Selbdritt.